Okej, så hur läser man Spindle Sampe och välkomna ska ni vara till en ny Kanske Globala Fans video här idag. Jag och folk, det var ungefär en månad sedan jag laddade upp en CSGO-video och jag vet det är sjukt länge sedan. Ja, jag har fått väldigt mycket frågor om varför jag inte laddat upp CSGO-videos och när det kommer och så vidare. Ni kan säkert se väldigt tydligt på min kanal att jag bara lagt upp vlogs eller typ, ja, och sketcher och IRL-videos och sånt. Var det ett prank med min brorsa och sådana där grejer senaste typ 3 veckorna. Och det är helt enkelt för att jag har tröttnat lite en del på CS väldigt mycket. För inga av mina IRL-kompisar, eller typ, ja, ingen av någon min kompis egentligen typ spelar CS. Och jag är typ, ska jag in och spela en CS liksom komp själv varje gång, det känns lite tråkigt. Och sen har också faktiskt tröttat en hel del på det. Som sagt, jag har tagit en paus på ungefär en månad. Och jag har precis 0 timmar. Eller alltså jag har inte ens loggat in på CS överhuvudtaget på typ 4 veckor. Så jag har inga timmar senaste 4 veckorna eller 2 veckorna, vad man nu kollar där. Så jag har inte kört någon warm-up, jag har inte kört någonting. Så idag tänkte jag köra en komp, liten comeback-komp helt enkelt. Vill ni se mer CS på kanalen, vill ni se mer komp, glöm inte att tumma upp videon. För då vet jag helt enkelt, för det här kan gå hur som helst. För jag har inte liksom rört spelet liksom helt enkelt. Men strunt samma, idag kommer jag kommer inte ha ett helt gameplay. Jag kommer bara ha lite så här småklipp från när det händer saker i matchen. Så ni inte liksom tycker det är tråkigt. Hallå, hallå. Men i alla fall, jag kommer berätta lite om vad jag har tänkt med min YouTube-kanal nu framöver. Och jag hoppas att ni verkligen typ tycker det är bra och sånt. Så sitt kvar och lyssna på videon om ni vill höra information helt enkelt. Så jag har studiolampor också som lyser upp. Men jag vet inte hur riktigt jag ska ha dem när jag filmar med min webcam. Så nu ser jag säkert den här studiolampan. Men det går inte att ha på något annat sätt. Annars kan jag bara ha en lampa. Och det är inte nice. Nej, nej, nej. Nice. Som sagt, ni har säkert sett att jag har lagt upp mycket vlogs. Och det är för att jag har skaffat en ny kamera delvis. Och sen, jag gillar verkligen att spela in vlogs, alltså jag tycker det är riktigt kul. Jag måste bara blocka dem här så länge för de här. I alla fall, jag gillar att spela in mycket vlogs, jag tycker det är riktigt kul. Och gaming är väl också kul. Kanske inte just nu, så jättemycket tycker jag inte. Jag kommer inte sluta med gaming på kanalen, det kommer jag inte göra. Bli inte orolig för det. Men det jag tänkte är att eftersom jag gillar mycket att vlogga, så funderar jag på att starta en ny kanal just bara för vlogging. Och spela in, där jag spelar in typ såhär, ja men typ när jag drar till stan och liksom ni får följa med mig och sådär. Vad jag gör en dag i livet liksom. Och kanske challenge och sådana där grejer. Q&A och sådana där. Alltså då är det bara liksom in real life. Ingen gaming alls på den kanalen. Om jag ska göra det för alltså liksom så att jag har allt på den kanalen. Och på den här kanalen är det typ bara gaming. Kanske någon vlogg ibland som relaterar lite gaming. Jag har ingen aning. Är det bättre än att ha typ som jag har nu? För just nu tycker jag faktiskt det är mycket roligt att spela in vlogs och sånt där. Och jag har faktiskt märkt att jag får typ bättre respons på de videorna. För att, ja, jag vet inte riktigt, men ni verkar gilla dem väldigt mycket. Och det är riktigt kul. Och, men ska jag ha allt på den här kanalen eller ska jag dela upp det i 2 kanaler? Jag vet inte hur vill ni ha liksom. Och sen en annan rolig grej, riktigt rolig grej. Jag vet inte, ja, hälften eller mer kommer säkert inte fatta någonting nu. Men jag och min kompis Hampus hade en, nu måste jag koncentrera mig lite här. Rätt i skallen. Sådär, jag måste bara gå offline på Steam, folk skriver till mig. Jag bara, shit, du är inne Sampe. Jag bara, ja. Jag och min kompis Sampe startade en YouTube-kanal som heter Mesmeraldo för ungefär 2 år sedan. Där lade vi upp pranks och vi lade upp ungefär 5 videos, 4 kanske det var, ja. Nu när jag kollar tillbaka på dem, de är roliga sånt. Men det kanske inte var det bästa. Och vi har börjat spela in en comeback-video. Vi har börjat spela in ett prank igen. Så vi tänkte, för att vi tänkte göra liksom en comeback-video och börja med kanalen igen. Eftersom vi är ute mycket på stan och så här, vi gillar att hänga liksom ute liksom. Och vi gillar även att typ så här prank och sånt där, det är riktigt kul. Och vi tänkte liksom filma då. Jättemånga gillade den kanalen verkligen. Vi har liksom typ 11 000 views plus på alla videos där. Och det är liksom, ja, mycket bra feedback och sånt. Vi fick liksom jättemycket kommentarer hela tiden. Bara, kan inte ni börja med Mesmeraldo igen? Varför slutar ni med Mesmeraldo och sånt där? Och lite därför tänkte vi också börja med kanalen igen. Så det kommer komma ut en video, en ny video där på kanalen. På lördag, förmodligen lördag. Kanske söndag, men ja. Som det ser ut nu på lördag. Ja, ni kan gå in och subba på den kanalen nu. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen. Mesmeraldo heter den. Och det finns några videos där, men de är typ 2 år gamla. Så det är därför de är så om de är liksom. Och vi kommer göra mycket bättre videos nu i framtiden än vad de där videosen är liksom, om ni förstår. Ja, de där var, det var inte så jättebra filmat. Det var inte så jättebra kvalitet och grejer. Vi tänkte göra lite bättre pranks helt enkelt också. Hade han fått det här hade jag blivit jätteglad. Det som jag skulle vilja ha, det är, först har vi Mesmeraldo, där vi har våran prankkanal. Vi lägger, ja, kanske lite sketcher och sånt ibland. Då är det typ jag och Hampus. Sen kanske några polare som glider in ibland på någon video. Vi har den kanalen. Och sen så har jag en vloggkanal där jag bara lägger upp vlogs. Och här kommer upp lite gaming videos.
Skulle ni tycka det var nice? I så fall kommentera det. I så fall så jag liksom förstår. Ja, och ni kan jättegärna tumma upp videon på den här videon också. Bara för att liksom visa lite nice support helt enkelt. Och nu känner jag att jag kommer dö. Jag har inte spelat med AWP på hur länge som helst. Okej. Alltså jag kommer dö, man. Ja, men nu känner jag att vi unblockar dem så vi kan snacka lite med laget. Nej, ja. Lägg den. Va? Aha, de har han inte. Nej. Alltså, va? 91! Ja, han har ett jävla HP i undergrundet, alltså. Minus 99 på en. Det är otroligt. Är det fler slöp? Va? Inte för att vara så, men det var faktiskt han med minus 99. Ja, jag vet. Men jag trodde aldrig han skulle pika först, han som var minus 99. Nej, det var fan sjukt år sedan då. Ja, kör vi! Boys, jag kan lira, vad fan! Oh my god! 3K'n, boys! 3K'n! Korta. Nej! Vad fan! Utpallas, få plant. Fan, är ni med mig, eller? Ja. Ah! Men allt är orange, vad gör orange? Har han en... Ja, okej. Okay. Jag går ut först och dör. Kör vi. Jag tror att det var jävligt den som dör först. Sådär, ja! Åh, just det, gott folk. Kolla här. Jag luktar på min story på min Snapchat. Vänta, vad fan så? Om ni kan se, men... Jag åkte buss i morse och jag hade skitbråttom. För min första lektion var idrott. Och... ja, det var typ den senaste bussen jag kunde ta. Och jag kom på den, jag hamnade precis. Jag kom på bussen och den ska precis åka ut på motorvägen. Och den är på väg ner på motorvägen. Och... kommentarer. Kisspaus. Ja, ah, okej. Okay. Nice, QRB. I alla fall, när bussen har kanske så här 100 meter, den ska precis åka ut på motorvägen. Så får... bara hör jag bara... Dudunk, jag bara... Vad fan var det där? Och det bara spörregn ut. Jag bara nej, alltså nej. Ser inte bussen paja. Och så bara stannar bussen. Och så kör jag in så här längs vägen lite. Och så kommer en lastbil och stannar bredvid. Och vi är väl nere utan och grejer och bara... du har punkat på din buss. Jag bara... Åh nej, jag satt långt framme så jag hörde det. Jag bara fuck. Och så bara bussen kommer och bara... Så gick han ut och kollade det. Och så bara var det punkat på två däck. Och sen så bara går ner i bussen och bara snackar mikrofonen och bara... Så ja, gott folk. Tyvärr så har bussen fått punktering i två däck. Vilket betyder att vi kommer sitta här och ha jätteroligt i 2 minuter tills nästa buss kommer. Så kommer jag hämta upp er. Alla var såhär, men vad fan, 2 min, vad fan, det är lugnt så här. Ja, men vad fan, man fick ju inte vänta 2 min. Det tog ju typ såhär 10 minst. Så jag satt där och bara, kul. Min idrott började typ såhär 1/4. Fan, ja, jag är ändå ganska långt i skolan. Så det var ju, jag kommer ju sent helt enkelt. Så det var ju kul. Jag flash, vänta. Jag flash. Jag har så close var han alltså. Ja, fick han. Ja, det fick han. Djungel AV alltså. Jag är dead. Ja, bort med han i djungel alltså. Han dödar mig. Han kommer döda mig. Excite och djungel. Peppe alltså. Och CT också. Alltså, vad fan händer? Ja, jag vet. Han mutat han hela gamet. Först då gör du klar, ja. Alltså, vad fan händer? Vad fan, du blir skånska och göteborgska och... Jag vet inte, vad han snackar för språk ens. Det där, jag tror inte det är svenska alltså. Fan vad rolig rösten hade. Förlåt men alltså, jag diggar den alltså. Åh, då kör vi! Nej, inte in i kitchen för fan. Det går ju sådär. In med jävla skiten. One sight. Hello guys. He's dead. Nej! Bra, alltså det där är fint spelat av dig. Jag har sett fina plays, men det där toppar listan. Kom igen då boys, nu är det bara typ 700 rad, men det har vi. Det tar vi, det är lugnt. Ja, för fan. Oj, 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 oj. Ja, jag kommer på, oj, nej men hallå där, nu får du chilla lite va. Ja, jag är on my way, alltså det är bara fina plays boys. Nej, ja, sight eller vad, någonstans, jag har ingen aning. T-trees för fan, inte pallas. Jag är ett HP. Kitchen, så är det. Jag tror inte han är inne här. Har han kit?
Han har fan ingen kit. Yes! Upper mid, upper mid, upper mid. Nej, alltså det här går inte att ta, så vad fan. Jag ger upp. Det var kul spel. Ja, det är nära. Vad kul. Skitsamma gott folk. Det är allt för den här videon. Om tyckte videon var bra, glöm inte att tumma upp videon, klicka på like. Prenumerera självklart om ni är nya. Och glöm inte att kommentera i kommentarsfältet down below vad ni tycker jag ska göra med allting. Jag kommer fortsätta med gaming, det är skitkul på den här kanalen, så glöm inte det. Annars ses vi nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.